ahora el mensaje de fe, lo que ya quiso servir, me sirve también. Por favor, que te bendición y me acuerdo por esto. Se la voy a dejar. Alejo, se va. Ellos os quedan con el presente con un profeta de esa visada. Me tal que por ti, son que posco, que yo, que tu cara. Profeten Isa Aleyhisselam sufedelse ve annorlunda o gomik istese. Asmama Meryem Aleyhisselam var en veldig rettferdig kvinne, så hun gjorde det mestere, som även var en stark troende. En dag uppenbarade sig en engel i form av en vacker man för henne. Meryem Aleyhisselam som var en rettferdig kvinne förvånades och tog skydd från engel och bad honom att frukta Allahs kvinna, att vara rädd för Allahs kvinna. Engel gav henne de goda nyheterna om en framtida son som skulle bli en profet i Islam. Ännu en gång blev Meryem Aleyhisselam förvånad över skedet om sonen, eftersom hon varken var gift eller hade varit gift innan. Så det här är själva skedet, alltså när ängeln berättar om Isa Aleyhisselam att hon snart kommer föda honom. Födelse. Meryem Aleyhisselam blev mycket orolig och lämnade hennes här. Hon begav sig, alltså hon började gå mot Nazaret, alltså en stad i norra Israel, när hon kände att tiden var kommen, alltså när hon skulle föda barnet. Bara tanken om vad människorna i staden skulle säga gjorde henne jätteorolig. Hon tänkte att människorna skulle anklaga henne för bedrägeri och hennes familj släkt för att vara orättfärdig. Tiden började närma sig ännu mer och till slut stod hon inte ut och lämnade staden Nazaret och gick utan att veta vad hon skulle göra. Hon kom till slut vid en torkad palm och slog sig ner i vänta på barn. Så ni vet vad en palm är, en sån där stor träd där blöd växer. Ett sådant träd. Så hon begav sig alltså, mitt ute i ingen stads för hon visste inte vad hon skulle göra. Hennes lidande. Hennes oro och lidande fick henne till slut att säga tack om jag hade fått dö och överlämnas åt jag ska göra det. Alltså att hon inte när tiden till slut var kommande att hon skulle föda barnet så ville hon inte ens vara vid liv eftersom det är den lidande som hon gick igenom. Hon orkade inte med det, därför önskar jag att hon inte ens ser det. Men plötsligt hörde hon en röst som sa, sörj inte. Din herre har fått en bäck, alltså en ström vatten rinna under dig. Och skakade den här palmstam så kommer mognad att lär att falla ner från den. Så ät och drick och få tillbaka den styrka som du har fått. Och var vid gott mod, alltså var glad. För det du ser Allahs för att falla smak. Så fick den torra palmen att leva igen bara för att förse det detta. Så här blev det liksom ett tröstande stridande. Att nu när hon har ingen, hon är mitt ute i ingenstans, hon lider. Hon önskar till och med att hon, alltså, hon inte var vid liv, att hon dog. Men nu så får hon liksom glada nyheter. Isa Aleyhisselam är född. Efter att hon till slut hade fött Isa Aleyhisselam bestämde hon sig för att återvända till staden för hon skulle inte kunna vara ute mitt i öknen. Från samma röst som hon hörde innan fick hon instruktioner, alltså order, om att inte tala med stadens invånare, de som bodde i staden. För att hon hade lovat att vara på något annat fastän. Så fort hon hade nått fram till staden började stadens invånare ställa frågor. Meryem Aleyhisselam förde fingret vid munnen och bara pekade på barnet. Människorna började direkt skälla och anklaga henne för att vara opålitlig. Eftersom hon pekade på barnet blev de senare helt förvånade när Isa Aleyhisselam plötsligt började prata. Så det var ett av miraklerna av Isa Aleyhisselam att han började prata vid en väldigt tidig ålder. Så hon fick order om att inte tala med stadens invånare. Och så, alltså det skulle bli jättekonstigt om han skulle prata. Isa Aleyhisselam talade och sa, jag är Guds kännare. Han har gett mig uppenbarelsen och kallat mig till profet. Han har välsignat mig var jag befinner mig. Och jag har fallit med att så länge jag lever förrättar barnen, alltså det, och tar mig an de fattiga, att ta hand om de som är fattiga, och att älska min moder och visa henne aktning, alltså gott beteende mot hans mamma. Och han, alltså Allahs Panadada, har inte gjort mig till en erenlig tyran. Alltså en person som går mot Allahs Panadada och hans regler och hans order. Utan en kännare.
Guds fred vare med mig den dagen jag föddes och ska vara med mig den dagen jag dör. Och den dagen så uppväcker jag från de döda. Så det är liksom typ en sammanfattning på varför han blev född precis som han var, varför det var så speciellt. Fler mirakel. Isa al-Islam utförde fler mirakel. Isa al-Islam utförde fler mirakel under tillåtelsen av Allah som var där. Han tog lera som han formade till en fågel och sedan blåste på den, vilket fick den att leva. Han gav tillbaka synen till de blinda och hörseln till de döda. Han väckte även de döda till liv. Och ni ser, jag har ju alltså ändrat färgen där det står under tillåtelse. För det är så att inom kristendomen så ser man också Isa al-Islam och beginner som en gud, att han är Guds son. Och det tror vi inte i någon svar på, vi tror att han var en profet. Så det som är viktigt är att han kunde utföra alla dessa mirakel endast av tillåtelse av Allah som han inte av fattade. Alltså att han, ingen, alltså hur långt, alltså nu har vi kommit väldigt långt inom vetenskap och teknologi. Men alltså hur långt när vi kommer att utveckla så kommer vi till exempel aldrig kunna väcka de döda till liv. Är man den så är man den, så går det inte att väcka. Men den här gången så var det ett mirakel från Allah som han talade. Och det kunde endast utföras av Allah som han talade tillåtelse. Hans tid som profet. Med tanke på att Allah subhanahu wa ta'ala hade givit Isa al-Islam, alltså han gav Isa al-Islam mycket kunskaper och vishet, debatterade han oftast med rabbinerna i templet. Alltså rabbiner, det är som den som leder gudstjänst alltså inom judendomen, precis som vi har imam, så har de en rabbin. Så han, eftersom han hade mycket kunskap och kunde reda på att de väldigt tidig ålder, så kunde han prata med dem, alltså ledarna för de här församlingarna och gudstjänsten och frågade på. När han var 30 år gammal, då han bara boken i Bibeln för att få. Så ni vet att vi har ju en helig skrift inom islam, det är koranen såklart. Och de kristna har ju Bibeln, men det är inte samma Bibel. Boken, alltså Bibeln och Jin, blev senare helt och hållet ändrad av människor. Så vi kan fortfarande inte tro på det, eftersom det inte längre är Guds ord. Utan människorna. Alltså. Människorna ändrade Guds ord till deras egna, och därför kan vi inte tro på Bibeln som finns idag. Ja, så vi kan inte acceptera det som är helt skrivet. Judarna, alltså de som tillhör judendomen. De judiska ledarna i landet blev upprörda över hans framgångar, alltså att han lyckades så mycket och ville sabotera och förstöra honom. De ställde honom i för svåra situationer och anklagade honom för magi och samarbete med djävulen. Alltså att han hade kontakt med djävulen och därför att det var det som förklarade hans mirakel. Men alltså, i det att de kallade för magi, alltså hans mirakel, det är också ett tecken på att när de ser att de inte har någon vidare förklaring på det. Men ni vet, magi, man ser det som en illusion. Bara liksom något, man lurar, så något som lurar ögonen. Att de ser att det är magi faktiskt är förklaring, alltså något bra. Eftersom magi är något man inte direkt kan förklara, man blir så förvånad av det. När ingenting fungerade kom de på ett sista sätt för att få stopp på honom. De bestämde sig för att döda honom som en sista utväg. Alltså de kunde inte förstöra mer för honom, utan den sista utvägen var att döda honom. Maten från paradiset. Medan judarna planerade att döda Isa al-Islam var han samlat tillsammans med sina lärjungar, alltså hans närmaste vänner och de som följde honom, på ett annat ställe. Han hade 12 stycken lärjungar i Neve, som trodde starkt på det som han sa, men hade ändå tvivel. Därför bad de Isa al-Islam att byta mamma som och alla om att sända ner ett bord med maten på paradiset. De ville bara få ro i sina hjärtan och inte fråga honom på ett negativt sätt. För till exempel om jag har en åsikt, om jag tycker att de tänker på ett visst sätt, och de kanske kommer fram till mig och liksom ifrågasätter mig. Varför tänker du så? Det där är fel. Det där är att ifrågasätta på ett negativt sätt.
Men om någon skulle komma fram och liksom fråga mig, har du tänkt, kan du förklara? Då skulle det vara på ett bra sätt. Och man vill liksom, man vill förhindra att de här tvivlen kommer iväg. Så att de vill att Isaiah Israel skulle be till Allah subhanahu wa ta'ala för ett folk från paradiset var bara ett tecken på deras, att de ville veta mer om Allah subhanahu wa ta'ala och vad han skulle kunna göra. Bara som ett sista tecken. Men ändå, hur mycket, alltså hur starkt de trodde på Isaiah Israel, så kanske de hade vissa tvivel i sina hjärtan. Och det lilla tvivel kan senare ändras till något jättestort. Kanske till och med göra att man deras önskan blev uppfylld, alltså låt på paradisen kom, och de åt av dem. Allah subhanahu wa ta'ala hade informerat att de skulle få utsättas för ett hårt straff som ingen hade beskådat om de efter denna stund inte trodde övergick till sitt ämne. Så det här var ju någonting väldigt stort. Ingen har ju frågat efter mat från paradisen. Det kanske inte ens det första man tänker på om man har ett mirakel. Man kanske vill se att det regnar extra mycket eller att det växer en viss platta eller någonting som är tecken. Men nu så frågade de, alltså de frågade efter maten från paradiset. Så de tänkte, så Allah subhanahu wa ta'ala han informerade och han sa till dem att om ni inte tror på att liksom, jag är Gud och Isa al-Islam är min profet, så alltså, ni kommer få ett stort straff eftersom det här var något speciellt som man gjorde endast för dem för att klara och göra det tydligt. Alltså han verkligen finns. Korsfästes han eller inte? Så det är den här frågan som man kan säga islam och kristendom ändras lite grann. Men det är ändå lite mer som är så olika, men det här är en av de största frågan. Nu började judarna närma sig för att döda Israel. Under tiden så frågade Isa al-Islam sina lärjungar om vem som han kunde mest lita på. En lärjunge, alltså en elev, han kom fram, men Isa al-Islam accepterade inte hans erbjudande. Så nu han frågar efter vem som han kan lita på eftersom judarna är snart på väg och kommer döda honom, han behöver någon som han litar på. Så han frågar dem, men bara en av dem kom fram. För de andra, de kanske var rädda, de ville inte förlora sina liv, de vill fortfarande leva. Så en av dem. Isa al-Islam ställde samma fråga många gånger och la även till att personen skulle få samma status som honom själv i paradiset. Att de skulle, ifall den personen som kom fram och visade att men du kan lita på mig, att den personen skulle få samma status som han själv i paradiset, som en bedömning. Och att personen skulle få hans eget utseende likna honom, som skulle göra att lärjungen skulle dö istället för Isa al-Islam. Så det var just det. Lärjungarna de ville inte direkt förlora sina liv. Men en av dem kom fram och erbjöd sig. Du kan lita på mig och det är alltså inga problem. Jag kan dö istället för det. Den första som kom fram. Det finns olika berättelser på varför han gjorde det. En av dem är till exempel att han var alldeles för ung. Resten, de andra lärjungarna, om en av dem kom fram så var det, om de var 12 tillsammans, så var det 11 stycken kvar. Så en av dem som kom fram, det finns flera åsikter om det. En av dem är att han var alldeles för ung. Därför accepterade han honom. Är det tydligt? Och så, är det tydligt? Men fortfarande var det en och samma person som kom fram och ja. Så missuppfattningen av de kristna. Kristendom. Enligt kristendomen blev Jesus korsfäst och fick bära en krona av taggtråd. Alltså, för att han skulle bli hånad. Alltså att de skulle göra honom till gåsning och skoja på honom och skämta bort att han är en viktig person. Han blev korsfäst tillsammans med andra brottslingar. Men islam säger att enligt Koranen blev aldrig Jesus korsfäst, utan det var en av hans lärjungar som fick Jesus utseende som blev korsfäst. Alltså den här lärjungen som kom fram och erbjöd sig att hjälpa honom. Det hände efter att de hade ätit maten från paradiset och Isa al-Islam blev korsfäst. Så vi tror,
enligt islam att vi tror inte på att Jesus blev korsfäst. Utan den här lärjungen som kom fram och jag bett sig för att hjälpa Isa sedan, det var han som blev korsfäst. Och judarna tror på honom eftersom de bytte ert utseende. Den här lärjungen som kom fram, han fick Isa sedans utseende. Därför liknade de varandra, judarna kunde inte liksom skilja på dem. Och Isa sedan han blev uppfäst och man spannade denna tro på honom. Medan den andra lärjungen blev kvar och den personen blev korsfäst istället. Och bara förklaring att korsfästa någon var en tradition, alltså något man var van vid att göra just på den tiden. Man spikade upp händerna och fötterna i ett kors. Vi kunde ta flera dagar innan personen dog. Det var ett hemskt sätt att dö. Det här var någonting som romarna tog med sig. Alltså, de använde inte den här metoden innan romarna, Rom, kom in till Palestina. Och började använda den här metoden. Och det är precis som hon säger, det är för att de ska få lida och de ska få dö en långsam död. Okay. Alltså de lever fast de hänger på korset. Okay. Och det här gör jätteont för man får spikar genom händerna och fötterna. Och man får hänga tills fåglarna har ätit upp hela kroppen. Och de får hänga där tills de är helt döda. Du hade en fråga? Att är det typ romerna från Rumänien, eller? Romarna, det var de som bestämde på den tiden. Det var de som var stormakten på den tiden i Mellanöstern. Rom, om Rom. De kommer från Italien. Romarna kommer från Italien. Och de var en stor makt på den tiden. Det var en stor civilisation. Det var de som hade makten på den tiden. Ja? Men hur kom de på att man skulle korsfästa människor? Det var en metod som